och välkomna till del 3 av den här hisnande följetongen i... Ja, vi ska köra till svep på detta. Jag tänker köra den i maskin, samma som förra gången. Så hälften gran, hälften vetemjöl och jag tänker köra ihop den i maskin, allting förutom saltet. Sen kör jag saltet efter en halvtimme och då kör jag den rätt hårt där. För att se liksom om man... Och när det blir roligare, när man bearbetar den mer. Alltså det är mest höjden nu då, vi är ute efter. Så där sa jag i första filmen också, att jag bara ute efter smaken och sådär. Men det går ju inte, det gick ju inte så bra. Man kan ju inte ha god smak och dåligt bröd. Det funkar ju inte. Man vill ha allt. Men granbrödet förra gången blev ju liksom okej. I alla fall. Men vi ska se om vi kan få ännu mer höjd på det. Det hade jag velat. Det borde ju vara möjligt, tycker jag. Den här lilla rackan ska få komma upp. Och sen kör vi när den är klar. Halloj, det är dags. Så jag kör nu och kommer köra i allt i maskinen. 300 gram vatten, 400 gram mjöl, varav 200 ölandsvete, siktat 200 gram, 80 gram surdeg. Exakt samma som förra gången. Ja, syns om en halvtimme igen. Då kör vi saltet. Så tänker jag att den får gå nu i kanske 5 minuter eller något. Tills den har gått ihop lite. 5 minuter fick det bli på lite blandad hastighet. Börja lugnt, sen körde hårdare och hårdare. Eller 4,5 typ. Stod faktiskt och tittade på den nästan hela tiden nu. Och i början så är den bara en sörja så. Och sen så när den börjar gå ihop till kroken liksom. Då, jag vet inte, det känns som det är något slags tecken. För det är samma sak när man släpper foldaren. Så den går ihop liksom. Det tycker jag känns som ett bra tecken. Nu är det jävligt nice alltså. Sitter ihop fint och så. Vi får se hur den beter sig lite senare. Tänk att vi kör som igår på den här. Att vi kör fyra vik, snabb bänkvila och indirekt i kylen. Det är typ som vanligt. Anledningen till varför jag säger igår är för att jag faktiskt bakar alla de här grejerna dagen efter varann. Sen tar det ett tag att klippa upp allt det här då, men ja, ni förstår när jag säger igår så menar jag den förra filmen liksom. Gött! Hej! Det är dags för mitt, det är fjärde viket här och grejen är att den här ser typ färdig ut nästan nu. Den ser väldigt nice ut. Alltså grejen är att jag sitter och funderar, jag tycker de förra gjorde så fortsätter de att gå lite extra mycket i kylen där också. Jag vet inte vad det är. Det känns som man behöver få ner bulkjästiden på detta i alla fall. Det måste vara värmen också, givetvis. Men egentligen vill jag inte ändra någonting i schemat för då... Det blir så svårt att utesluta om man ändrar flera moment. Och min kompis Niklas lärt mig. Jag ska göra ett försiktigt vik här först i alla fall. Jag ska bara visa hur den ser ut igen. Efter jag har vikt här. Den är liksom väldigt hård och fast och stark. Den håller sig på plats. Så jag tänker lite att om man lyckas bevara den här styrkan den har nu så att den inte går för långt och blir trött så har man poppen sen i ugnen tror jag. Jag har lite svårt att ta ett beslut nu och jag ska bara... Den känns liksom redo för att formas och pausas här nu. Men jag får inte det va? Jag vet inte. Fan då, vi får vänta en halvtimme då och göra samma som igår. Fast det känns som jag har det här nu. Jag ska fundera några minuter och så får vi se hur vi gör. Hallå, jag har funderat 5 minuter nu och jag har bestämt mig för att jag kör ut de här på bänken nu och kör en liten vila bara. Så vi skippar den sista halvtimmen efter fjärde viket. Jag måste gå lite på magkänsla här nu för att den känns så väldigt fin degen nu. Så får det vara. Ja, men jag tycker den känns stark och fin nu i alla fall. Och det är lite jag vill ha den. Kör en kvart. På detta också. En sån kortis. Det har gått en kvart här nu. Och som sagt, jag vet inte. Jag tänkte lite och det är ju kanske, jag vet att det är dumt att ändra flera moment så här nu. Man måste ju vara följsam också. Så att, och det är så jävla varmt så jag tror seriöst att det är, problemet är att den går för långt liksom på alla bröd. Det är bara vad jag tror, men om man tittar på den här nu så den är väldigt bubblig och den känns liksom färdig här. Så jag tror att det här är rätt beslut. Men det återstår att se. Det som är jobbigt är nu då att imorgon så
kan vi inte utesluta om det var maskingeggeriet som gjorde det bra eller helt enkelt bara tiden på allting. Och det är ju lite dumt. Men vi får ju se om det blir bra först. Så har vi något att snacka om. För just nu så har vi inte så mycket att snacka om faktiskt. Otroligt nöjd med den här formningen, måste jag säga. Ja, men vad god den är, så här fet och tjock och god och luftig och nice nu. Ska jag inte lägga ett lock på den heller. Jag ska bara ta en påse och försöka få lite luft i påsen så att... Ska jag nog göra så här också. Det här är ändå undersidan. Fint, fint, fint! Förväntningarna är skithöga nu. Kalas, syns imorgon. Ja, men det är bra. Det ser ut som den har gått för mycket. Den har gått fortfarande, men inte, nej, inte så mycket. Hoppas den inte gått för lite då. Det blir bra, tror jag. Jag vet inte, men vi kollar se. Jag tycker det ser ganska bra ut i alla fall. Jag tror att det kanske kommer bli bra. Det är som ett tag. Stunden är kommen. Boom. För jävla fint. Det är dags. Oh, jävligt fint alltså. Vi ska se, vi ska skära upp det. Hallå Patte. Hallå bro. Ja, men det här var ju jävligt kul alltså. Vi ska skära upp det här och titta. Nästan synd att skära upp flera fina. Men. Lite felaktigt ljus här nu. Otroligt läckert alltså. Det här är ju nästan en video, eller det här är, jag vet inte, det här är otroligt bra för mig. Jag vet inte vad mer jag kan önska. Men oavsett om det var maskinen eller den korta restiden som gjorde det igår, det är ju lite utav ett mysterium. Jag vet inte, jag har ju suttit och läst så sjukt mycket bloggar och grejer om bakning, och när jag började så var det typ den jobbigaste grejen alla på att tjata om, det var ju liksom det här med att ja, kolla degen, lär känna din deg och hit och dit sådär. Och själv sitter man och googlar liksom bara, hur gör jag det perfekta brödet? Och alla liksom höll på att tjata om det konstant. Det blev liksom samma svar hela tiden. Och då var svaret det att du skulle lära känna din deg och vara följsam liksom. Och jag kan fatta lite vad de menar, för att alla har olika förhållanden hos sig liksom. Med temperatur och mjöler och säkert... gästsvampar också, jag vet inte, men du vet, alltså sitter och kollar på en YouTube-film från någon grym bagare i Brasilien liksom, så går det inte det att kopiera rakt av, för det blir helt annorlunda. Men ja, det var det som var gött igår, att jag fick degen dit jag ville ha den. Och stannade där. Det var grymt. Men sen så kom degen väldigt fort dit också, till det här trevliga stadiet. Och det känns ju lite som att det var maskinen. Jag ska fortsätta självklart, jag måste göra det.
och se hur man får bra. Det blev liksom mjölvatten, surdeg, salt efter en halvtimme, vik ett, vid en timme, vik två, vik tre, vid två timmar, vik fyra, vid två och en halv. Men det var även då jag valde att slänga upp den. Alltså två och en halv, sen lade jag upp den och sen kvart till, typ 2.45. Så totalt då, med lite så här kringtid, typ 3 timmar ganska exakt tror jag. Det är inte så, det var inte så lite kanske. Det är ju rätt komiskt egentligen, för att man skulle också kunna sammanfatta de här 3 boxvideosarna liksom och bara, oj då, det var för varmt så allt gick alldeles för fort. Kanske liksom. Men återigen, det vet man ju inte förrän man har testat. Men jag vet inte, vad tror ni? De var överjästa tror jag, allihopa. Fast de blev jävligt, vissa av dem blev konstiga direkt typ. Den här gick, ja, jag vet inte. Jag tyckte den gick ihop så fint och blev en bra enhet liksom efter maskinen där. Dubbla maskinköret. Och sen höll den sig så, medan de andra degarna, de blev bara, de blev värre och värre och värre ju längre tiden gick. Det känns aldrig som jag skulle fått dem dit jag ville liksom. Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Men det här är nice nu. Det har stark eftersmak. Eller så. När det är så grovt. Men det är ju samtidigt väldigt luftigt och fint så att man blir lite lurad. Vilket jag gillar. Det får inte vara så här tungt och brötigt och kännas för grovt och massivt. För att det blir lite roligt då. Jag tänker att du kan få samma resultat utan maskinen. Eller så är det så, som vissa påstår, att du behöver jobba mer med en fullkornsdeg. Jag misstänker att jag måste testa det side by side, så vi vet. Men det viktigaste återigen i det testet blir ju ändå att hålla koll på degarna så de inte går för långt nu. Alltså det kanske inte spelar så stor roll att det här är så mycket fullkorn. Jag tror att alla bröd hade skit sig om de får ligga här i 28 grader. Se om jag gör en till. Jag borde ju göra det, jag vet. Men det är roligt, man blir, får lite mer grepp om allting, ju mer man håller på. Det är väldigt roligt. Ha det bra!